senaste nytt om vår toppnyhet. Vi har ett foto av den utpekade hörlurstjuven. Nej. Det ser inte ut som falafel. Nej, men hon sa utpekade! Du väntar på att få veta vad utpekad betyder, eller hur? Utpekad. När någon hävdar att något är sant utan bevis. Inga bevis betyder att han verkligen inte gjorde det. Efter att ha granskat det här fallet noggrant dömer jag domare Fudge Hamid Falafel till fängelse. Vår älskade falafel kommer hamna i finkan fast han är oskyldig. Här är ett rent justitiemord. Så oschysst. Men då är det upp till oss att ta lagen i våra egna händer. Hur visste du vad jag skulle säga förresten? Kolla, falafeln kör armhävningar. Apollonium! Det stinker. Det är lugnt, falafel. Vi vet att du är oskyldig och vi tänker befria dig. Kom nu! Spolade ner min falafel! Här är en. Några råttor vaktar den andra. Min falafel. Vad händer här? Varför spolar du toaletten hela tiden? Vi besegrade råttorna. Liten klapp på axeln. Ah! Elektrisk stöt! Jag har fått en idé. Jag är listig. Lite klapp på axeln. Vi får måltavla! Nu är det dags för mig att snacka för mig själv just nu! Ja, skönt att inte vara bakom gallret om den där killen. Han är ägel för sängen, han är ägel för sängen, han är tavern, han är galmen, han är kramen, han hittar jag. Ingen fara, falafel. Vi ska få ut dig snart. Sluta hjälpa! Nej. Nu, falafel! Hörlurstjuven Falafels historia fortsätter. Flygfoto visar tydligt hur Apple och Onion använder sig av gårdens maskiner för att... Min traktor! ...förstöra allmän egendom. Mitt fängelse! I ett försök att befria deras pamp och mästare, den ökände Falafel. Åh, det var ingen annan än jag som tog dem! Och jag tänkte ta er med! Apple och Onion! Verkar som att de inte är här, killar. Vi får återkomma. Det här ser lite gott ut. Vad sköter ni när de dricker för något? Jag tror han drack det där mojset jag gjorde förut med ketchup och mjölk och peppar, typ. Vi kommer få gömma oss här för alltid. Vad ska vi käka då? Det här chipset som låg här. Vi får rationera så att det räcker länge. Visste du att om vi halverar de här halvorna och sen delar dem på hälften och fortsätter så 64 gånger på raken, kommer vi ha mer chips än det finns stjärnor i universum. Då slipper vi svälta. Har du mer chips? Nej, det där var det enda. Det var därför jag snackade om att dela på dem i oändlighet och så åter bara upp det. Men jag var hungrig. Vi kommer svälta och tyna bort och vi kan inte hjälpa falafel om vi inte finns. Och vi kan inte gå ifrån soffan för vi är efterlysta brottslingar och alla vet hur vi ser ut. Men då får vi sluta se ut som vi ser ut. Onion, att blandas ihop med dig som den nya karaktären Apple Onion Chutney känns lite mysko. Nu fixar vi lite mat snabbt så vi kan återgå till att hjälpa falafel ut ur finkan.